kika lite också. Den har varit med. Jag vet inte om det är många kommer inte dit. Det är inte så. Nej, jag beställde 4. Men jag vet inte om man ska bära. Kan man hålla i här? Eller? Ja, det blir väldigt svart. Är det bra eller? Det blir bra. Ja.
bara små sådana här, va? Mm. Okej, riktigt bra. Kan ju bunta till dig va? Mm. Det luktar gott. Mm.